Jag var ju bara 17 år när jag startade eget. Men jag var nog ganska orädd och driven. Jag är uppvuxen med tre brorsor och jag har alltid fått armbåga mig fram. Det bästa är att jag får jobba och bestämma själv hur jag vill ha min dag. Det är absolut det bästa. Ja, jag skulle säga våga hoppa och göra det du brinner för. Våga satsa allt och inte så här halvhjärtat. Utan våga satsa allt. Det tror jag på. Ja, i framgång så skulle jag säga att man ska alltid hålla samma service. Man ska behandla en kund som du kanske haft 20 år likadant som att den är där första gången. Att vara rädd om alla kunder och vara trevlig, det tror jag är viktigt också, att man är trevlig. Faktiskt. Ingen vill gå till någon som är sur. Proffsiga och bra samarbetspartner, så det känns jättebra. Men Eniro ringde till mig faktiskt i rätt läge kan man säga. Jag hade varit här länge och kände att jag hade klarat mig utan att ha någon marknadsföring i alla år jag jobbat här. Sen kände jag att kunderna började flytta härifrån och ja, så då kände jag att det var i tiden att satsa på det. Ja, men jag har ju fått mycket, mycket fler kunder. Jag märker också på andra kollegor, om de har lite lugnare så känner jag att jag kanske ändå, det flyter på ganska bra. Just för att jag syns. Jag märker skillnad, det gör jag. Om man inte vill vara med eller man känner att nej, nu passar det inte i tiden eller ja, så tvingar ni inte på en någonting, utan ni känner av att nu. För det tycker jag är så jobbigt när de tjatar på en. Så.